Du var ju själv barn, mamma, när du under andra världskriget. Har du något minne av det? Jo, det har jag klart. Jag var ju ett litet barn och min pappa var ute i kriget och som faktiskt dödade honom också. Jag växte upp då med mina två systrar och mamman, och när vi gick under bombangrepp i Berlin, när vi gick ner till grannens källare, så lär jag ha sagt en gång efter sånt där häftigt angrepp att mamma, är vi döda nu? Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. You. Brotherhood of man.